Andreas, första matchen som officiell lagkapten om man säger så, och seger i genrepet. Hur mår man nu? Nej, man mår bra, absolut. Spelat för att vinna, så det är klart det är positivt att vi vinner här. Lite tråkigt bara att vi släpper in ett mål i slutet. Det är dåligt av att försöka täppa igen och stänga matchen helt. Men vi har en helt okej match tycker jag, och känner oss redo inför premiären här om nästa måndag. Planen lyser grön när matchen börjar. Nu är det lite mer brunt på den. Hur var det att spela på? Det är som sagt, den ser fin ut på håll, men tar en 10 minuter, 15 minuter kan, sen börjar den lossna lite. Och det är svår plan att spela på, alltså släpper och det är tung att springa på. Så det, men det är lika för båda lagen. Så. Vad tycker du om TPS då som motståndare? Helt okej lag, jag försökte spela fotboll. Så det tyckte jag var ett trevligt lag att möta, absolut. Ni har en väldigt stark period i andra halvlek, särskilt tycker jag, fram till sista kvarten ungefär. Vad är det som händer i slutet av matchen? Jag slappnar av lite, kan vara en 2-0-ledning. Jag brukar säga att 2-0-ledning är nu det farligaste man kan ha. Men jag slappnar av lite. Och egentligen är det bara att ligga i sin position och hålla ihop laget de sista 10 minuterna. Så ska man klara av det, men som sagt, slappna av lite och då lyckas de få några chanser och då sätter de med oss. Nu har ni 3 raka segrar här på slutet av försäsongen. Det måste stärka självförtroendet inför premiären. Ja, det är klart. Det är alltid skönt att vinna. Och samtidigt ska man veta att det är ju träningsmatch och det är på måndag. Nästa måndag allvarligt börjar. Så det gäller bara att jobba stenhårt den veckan som är kvar nu och nöta på lite detaljer och jobba vidare. Så är det på nästa måndag det gäller, på allvar.